Kära Live-Sverige, det är en stor ära för oss att tillsammans med hundratals deltagare och programpunktsarrangörer presentera 10 års jubileum av Live-konventet Prolog. Som vanligt är prologen helgfylld av live-workshops, föreläsningar, nya och gamla vänner. Men låt oss tjuvkika på The Timey Wimey Wibbly Wobbly jubileumsfest som brakar igång klockan 23 på lördag. Låt mig genast förklara. Klä upp dig i din finaste Timey Wimey, alltså tidsenliga direkt. Eller sätt på ett gäng Wimbley Wobbly, alltså random live-prylar och flagg som du inte är rädd om. Och du kan tänka dig skänka vidare via Sportshop, även känt som Bytesportet. Festen består av 5000 meter hög tårta, fyrverkerier, en galen bar, disco, The Madness of Meta Mashup och massor av annat. Det kommer bli episkt och erkänn, du kommer vilja vara där.